Onan. Her har vi program såsom Nu går vi upp mot medieprogrammet. Nu ska vi intervjua en elev som går på Örnen. Vad heter du? Jag heter Jonathan. Och vilket program går du? Jag går medieprogrammet. Och hur trivs du här på Örnen? Ja, jag trivs väl bra. Det är ganska så här mysigt och ja, det är bra. Tycker du att vi har bra lärare? Ja, de är fantastiska. De flesta. Och hur trivs du med din klass? Ja, det är chill. Det är helt okej. Och vad tycker du om våran mat här på Örnen? Det är väl inte den bästa, men den är helt okej liksom. Ja, och så till våran sista fråga. Tycker du att Örnen är en trevlig skola? Den är perfekt. Nu går vi över på medieprogrammet. Välkommen till medieprogrammets uppehållsrum som var ett elevarbete. Hallå! Nej, du filmar inte för lampan lyser inte. Ja, men jag filmar!